Hallå allesammans, Spinks här och välkommen tillbaka till en ny video. Idag kör vi lite mer LS-prefär och idag med en Ford här som man kör rött på. Så vi ska stoppa den snubben direkt. Oops, fel knapp. Vad är det jag tänkte se? So, what the hell are you doing? Move forward. Där är det okej. Sätter på ljusen bara för att... Okej. Okay. Vi har en plate check på honom. Så idag kör vi med en Ford här. Och ja, mer än det så vet jag inte riktigt. Vi har lite coola kläder på oss, men ingen speciellt. Okej, okay, i alla fall. Så so, you take the odor of marijuana. Okej. 09 Ocean Zebra Victor 307 No 1099. Så det är inget om honom. Ägaren heter Johnny Bringle här, så vi pratar med honom och frågar om ID. What do you have to say? Det är Johnny Bringer här, så vi ska kolla på Johnny Bringer. Jag har aldrig haft så mycket problem med mitt LS-prefer, men jag installerar en grej så här, vad heter det? Ja, vad det nu heter. Som typ replacer alla bilar. Och den... den gör så. Så jag kunde inte spela, utan jag vet inte. Så jag tog typ en halvtimme för mig list ut att det här liksom, den här overwriter en massa bilar och jag var tvungen att modda på den filen istället för de andra filen som egentligen man borde göra på. Men okej, okay, då vet jag i alla fall det. Och vi kan ni fattar säkert inte vad jag pratar om, för jag gör inte heller. Men i alla fall, så vi går på hello. Förlåt, jag vet inte riktigt vad jag pratar om. Nu var det så här att question driver. Så vi luktar lite av marijuana här, så vi kan fråga do you have anything illegal in your car? Oops, not search. Sure. Och så se. That's none of your business. I know my rights. Yeah, okay. Have you done anything illegal? Yes, as always. Oh. Okay. Nothing you can say to a policeman, liksom. Before, you're not searching shit. Okay. Så jag tänker be henne lämna den här bilen. Så om henne tar vi honom bara, för att jag ska kunna söka om hans bil. Det verkar som man vill samarbeta. Kan vi göra en arrest? No? What the hell? Jag kan inte... Jag vet inte, jag kunde inte arrestera honom på vanliga sättet, men jag vet inte. Så arresterar vi, om henne tar han. Så vi kan söka igenom hans bil, för vi tror att det finns marijuana i bilen. Ursäkta. Nej, vänta. Vänta, jag fattar ingenting, vänta, va? Nej, inte biljäveln, hörru. Snubben här. Nej, okej, okay, så. Men va? Han är ju rearresterad. What the hell? Jag fattar ingenting. Hallå? Ja, whatever, jag förstår det. Så vi söker igenom bil. Kolla om man har någonting i det, men det är riktigt. Man har det. Det var någonting intressant, så kan jag sparklucka. Judging through his car. Okay, nothing of interest. Roger, we're heading over now. Fan, absolutely nothing in his car. Okay, men vi kollar om han är såhär breathalyzed thing. Okej, okay. What the hell? Okej, okay, så vi har några keys som inte fungerar riktigt. Så hans bil är borta. Fått ingenting, vi tar sånt här. Okej, vi har sökt igenom hans bil. Han har ingen alkohol i sitt sin grej. Så jag tänker bara... Hur släpper jag henne? Can I like release you? Ja, ah, så nu. Tack. Alltså jag fattar, bland några keys är lite så här.
knäppa, så de måste ställa sig på exakt samma ställe. Exakt bra ställe. Men vi släpper honom och den här bilen råkade jag spana fram. Så vi kör fram den. Så där. Stänger vi av den. Får vi se. Nej, inte min bil försvann. Jag orkar inte. Vad är det för skit alltså? Vad är det för skit? Police cruiser, let's go. Okej. Yeah. Så vi fortsätter vår patrull. Det var inte mer än det. Så mannen, han... vi släppte honom fri. Vi kunde inte ta honom för något, så... det är bara bäst så. Vi får se om vi hamnar i någon... någon spännande call-out här. Men det kanske inte gör. Nej, jag vet inte riktigt. Citizens reporting a possible stolen vehicle on Del Perro Freeway. Så ett larm om en... om en sån här stolen car. Så vi åker dit. Vi åker dit prio 3. Kinda. Vi köper då just sånt där. Så att vi inte kommer fram nu. Ska se om han är här någonstans. Signal strength. Oh, okej. Okay. Oh, det här har jag aldrig sett. Så det är något nytt helt enkelt. Man kommer närmare. Fan vad coolt, okej. Okay. Så vi vet i alla fall att vi åker åt rätt håll. Attention all units. We have a possible 148. Okej. Okay. Oh shit, det här kanske inte var riktigt realistiskt. Jag tänkte inte igenom det här. Så han är, han åkte upp här istället. Eller åkte upp på förra avfarten, men jag missade det. Så... holy shit, vilka ljusa lampor. Vi ska kalla på... oh, tjena. Vi ska kalla på en local och sen kalla straight. Jag vet inte riktigt vad man ska kalla in på. Men så kör vi. Oh shit. Oh my god, jag ser ingenting. Wow, vilken cool bil. Du, det här är ju såhär på Liseberg, du vet. Som här farfars bilar, vad fan de heter. Men gud, vilka ljusa lampor där. Jag har aldrig sett något ljusare. Oh my god. Det är bara lampor som syns typ. Ja, jag vill inte förstöra den här bilen, men den är ju... så vi följer bara efter den för nu. Vi kan kalla in en till local patrol. Vi vill inte köra på motorcykeln heller. Det är liksom det, man bara... då tar det lite lugnt. Och det enda görs med liksom i bilen här. Så vi ser om vi kan... nej. Det verkar som vi får några patrol units sen. Så jag kan ställa oss framför honom för att blockera. Yo, get the fuck out. Okej, han är ute i bilen, Get down in the floor, Yeah, I have you now. Ja, du, åker fast här nu för att du tog bilen. I don't know what I'm talking about. Vi ska... vi kan faktiskt... Vi tar in honom i bilen. För att få det här gjort. Istället för att vi sitter och blockerar av hela vägen, förlåt menar. Så vi ställer oss här på sidan och... jag tror man kan stänga av en hel fil. Men jag vet inte riktigt. Dispatch calling unit 1 Lincoln 18. Citizens report. Wow, vilken cool bil! Så låter vi trafiken flöda bara. Och så ringer vi en tow truck. Och så får den riktiga ägaren. Oops. Så får den riktiga ägaren och hämta den där lövbärgningsområdet där var de vi bärgar nu. Eller på polisstationen antar jag. Bilen är inte skadad på något sätt, så det är lugnt. Innan Marcelli, så den var stulen. Han hette... vad den hette nu? Jo, vad hette du? Vi ska kolla på brief antar jag. Nej, här, nu. Så Jason Lincoln, okej.
Så gör vi en Jason Lincoln. Och ställ oss. License expired, no active warrants. Okej. Okay. Så han är ju både biltjuv och har inget giltigt körkort här sen. Vi tar in honom på en vi tar in honom på stationen. Och vad gör du? Du får inte gå på motorvägen nu. Lilla du, du får inte gå på motorvägen. Yeah, whatever. Gör vad du vill. Vi kör prio 2 dit. Så blir det nog bra. Okej, okay, så vi lämnar av vår skurk här. Och vi är redo att fortsätta vår patrull. Vi åker här nu. Och vi åker runt på flygplatsen antingen. Bara ett varv här och ser att allting är lugnt. Och det kan det nog vara. Det är nog helt underbart. Prepare for takeoff. Oh, jävlar. Jag undrar vad de har limmat fast det med. Kanske trälim. Kanske sollim. Sollim, vad fan är sollim för något? Nu fattar jag inte riktigt det. Oj, hörru, kör inte på mig. Lugna ner dig. Jag ska, det är väl säkert skruvar. Och nu är det någon som spammar mig för att de inte har något liv. Så jag kommer strax. Okej, okay, and we are back. We are back on a patrol in the airport. Okej, okay, jag ska bara, vi är inte in the airport. Men vi är ju faktiskt på flygplatsen här och vi kollar bara om det är lugnt här. Grejen med flygplatser är att det finns flygplan här och det är inte så bra. Fast ändå så är det ju själva grundprincipen med att ha flygplats, att flygplan ska kunna landa och starta liksom. Det är inga problem här, men ändå kör vi. Taxibilen kör lugnt och stadigt. Vi har ju faktiskt vår speedway det kommer på. Spännande. Jag glömde faktiskt bort den. Så vi skulle kunna sätta upp den någonstans. How fast are you driving? Jag skulle faktiskt kunna åka ut motorvägen och göra det. Oh shit, jag tror det här var enkelriktat. Sorry! Jag tror det verkligen var enkelriktat. Nej. Det var det ju inte. Jag har inget tålamod med sånt här. Alltså, förlåt, det var inte meningen. Det där var inte meningen. Så kör 3 km i timmen liksom. Oh, vad är det här? Jag har aldrig sett det här förut. Är det bara en vanlig parkeringsplats? Fan vad coolt ändå alltså. Det är riktigt coolt tycker jag. Man kan köra in här. Okej, det här var ju dåligt planerat tycker jag. Fan, du kan ju inte köra, bara köra in och sen inte kunna köra ut. Det är jättedåligt planerat. Plus, kolla på de här. Kolla. Hur fan ska du kunna köra in i de här då? Du svänger ju inte. Så. Utan du ska ju kunna svänga, liksom. Du ska kunna svänga direkt så här bara enkelt liksom till höger. Det är det som är meningen. Bara guess not liksom. Yeah. Whatever. Vi fortsätter vår patrull här istället för att sitta och larva oss. Fast det är typ det enda jag gör när jag spelar, så det spelar ingen roll. Jag larvar mig alltid. Men vi kanske skulle kunna få någon biljakt idag. Det skulle vara nice. Jag har inte gjort det på ett jättelångt tag känns det som. Jo, vänta, vi hade ju faktiskt en förra avsnittet. Men biljakten liksom ändå. Det är liksom den roliga delen kanske. Men vi har ju ingen available for calls. Calls, yes. Jag har inte fått några calls än alltså. An officer down, possibly KIA. Gunshots reported. Oh shit, vi har en terrorist activity här. I don't know. Men vi tar skydd. Holy shit, vi kallar på vad heter de här? Backup. Nus. Oh. Please. Oh my god, spräng inte min bil, please. Jag har ju bara vanlig. Okej, okay, vi är nere. Vi är one down. Holy shit, vad de skjuter. Vart är du? Där är en. One down. Vi har en till där. Okej, okay, everyone is down. Trucks down. Måste stänga av vägarna. Vi stänger av vägarna. Close nearby roads. Vi måste stänga av. Det här går inte. Stäng av every road liksom. Okej, okay, nos blir påkörd. Perfekt, inga problem. Det går ju bra. Vi måste komma över på andra sidan. Hur kommer vi över på andra sidan? Här kan vi komma över på andra sidan. Vi behöver egentligen bara blockera av andra vägen. Andra sidan. Och ta hand om det här. Det här är inget bra. De har blockerat av där borta. Så måste ha hand om det här. Okej, okay, what the hell. Jag stod där och väntade precis där borta vid det här.
Holy shit, hur många de är. Nej. Nej, inte så. Whoops, breathalyzer crashed. Jag tror inte vi kommer använda det mer. Eller så startar vi bara den. Okej, okay, så vart det, där är kroppen. Kan man ta iväg den här bilen? Jag tror inte det. Gud, alltså jag är fortfarande. Need to remove the driver first. Okej, okay. Då går det inte. Så vi ringer corona. Och trupp deras. What the fuck? De hade alienkläder på sig. Ursäkta mig? Varför då? Okej. Okay. Ja, då vet du det. Så den här kommer vi inte komma bort med antingen. Nu går det alla snubbar där. Alla polismän där. Och den här. Den här är ju också. Där finns det också en driver, så den kan vi inte göra något åt. Så vi har två som dog idag. Samt alla terrorister idag. Samt en som terrorist som dog. Jag vet inte riktigt vad coronan är. Dispatch calling unit 6, Lincoln 8. Jag tror vi kan gå därifrån. Inte mer nu. Emergency carjacking progress, det vill jag hellre gå på. Suspect this. Vart ska du? Ursäkta? Ursäkta? He's a male, this name is John. Ah, jag förstod att det kraschade. Jag förstod inte riktigt vad han håller på med. Hallå? Hur länge ska han stå här och kolla? Guys, jag tror han frös. Hallå? Kommer jag stas? Ja, det är bara starta om lite spedjävligt. Okej, vi är tillbaka ännu en gång och vi är i... Det har börjat regna i Los Santos och därför ska vi göra en petrol test just nu. För det var jättelänge så gjorde det också. Jag hatar att kartan är sådär utzoomad liksom. Det är inte så jävla trevligt. Svinger vi höger. Så det verkar vara macken här till vänster bara. Så det var inte jättelångt dit. Egentligen kanske inte vi skulle behövt åka. Jo, det skulle vi göra. Jag är ju rätt blottan liksom. Yo, I'm here. Hey officer, what took you so long? Jag gick så snabbt jag kunde. People simply think Petrus free those days. I get this kind of thefts at least twice a week nowadays. And my call is thief on CCTV. Okay, let's see, what is it? What is it? Oh my! Yeah! There they are! Mm-hmm. It exploded, man. Can't you see it? Black car FQ2. Oh shit. Yeah, okay. Perfekt. Jag åker ifrån innan min bil börjar brinna. Jag tror då att det blir bäst det. Hit, ja. Jag låt brandkåren för att ta hand om den där branden. För jag fattar ingenting vad som hände. Jag antar för att den typ laddade in en bil där. Så krockade den bara. In i pumpen. Och nu flyr alla för livet. De är inte rädda. Jag ser. Ja, ah, där är det den. Är det den sprängda bilen? Dispatch, suspect located. Moving to engage. Ja, jag tror han har sprungit iväg den snubben. För här är det ju ingenting. Jag tror att de kommer bara... What the hell? Jag har fått ingenting. Ja, men vi tänker nog... Hur gör man sådär? No waypoint, first set the waypoint. Ja, yeah, okej. Kolla att... Ah, exakt, här är den. Så... finish with call. Roger, proceed with patrol. Ja, jag vet inte vad som händer. Wow! Jag måste byta batteri till min kontroll också, för den går bort hela tiden. Aj, men vi skulle ställa oss på motvägen fortfarande, jag vet inte riktigt. Oj, nu vet jag inte vart jag åker. Jag är inte så duktig på att köra bilar.
Det har ni nog antagligen märkt. Vad spännande då, så två filer som svänger vänster. Du, vad är det här för något? Celebrity kidnapping. Anlegg Bradal, and is young. Oh shit, vår bil är helt fucked. A celebrity is a field. Okej, så det är en kändis tjej som har blivit kidnappad. Vänta, har de högre prioritet då? Tror. Kanske inte ska åka så snabbt här. Ska få laga bilen före vi kommer till. Jag tror det är dem. Är det dem? Okej, så jag ska bara fixa bilen när vi börjar jakten här. Okej, här har vi en till sprängd bil. Han kör i fel riktning. Det är svart limousin här. Som... ja, jag vet inte riktigt vad han gör. Eller hon, för den delen. Med en kidnappning, så vi... jag vet inte. Vi kanske kunna stoppa honom här. Get out of the car. Åh oh, nej, det är hon som har kidnappat. Ut i bilen. Oh my god, I'm getting real sick. Åh oh, nej. Ta sig undan nu. Åh, oh, jag orkar inte det där. Liksom, varför ska hon, varför ska den snubben, varför fick han panik för? Jag sköt ju inget, inte eller någonting. Ja, ah, du dog inte. Du skadade lite grann. Take down. Ner på knä, ner på knä. Ner på händerna, ner på fötterna, ner på magen, ner på vadå? Ner på vad som helst. Spelar ingen roll, för du är... arresterad. What the hell are you doing? Ner! Ner! Okej, okay. Cuff. You're arrested for... no available to say... no paramedic available. Okej. Du har ju rånat någon snubbe här, så det är ju inte bra. Eller, vad heter det? Du har kidnappat en tjej här, så det är inte så bra. Så paramedics är här för att ta hand om henne. Om hon känner sig. Med vår tow truck så kan vi hämta upp bilen också, slipper den stå mitt på vägen. Det var ju inte rätt knapp. Jag klickar alltid fel knapp. Kan jag söka igenom bilen bara för att... Roger, nothing interest. Så ni kan sätta in henne, alltså kan sätta dit henne på någonting annat också. I kidnappning. Bilen är stulen också, så det är rätt obvious. Okej, jag kan inte kunna göra den. Söka fram... jag vet inte vad vi sökte där, men fram... ja, ingenting där heller. Okej, okay, så det är inget speciellt i den. Jag tror vi kommer ringa efter en snubbe som hämtar henne istället. Så där är vår buggade bil. Okej. Okay. Wow, what the hell? Kolla! Den har... den krockar in i varenda bil, verkar det som. Kolla, den har också färger. Oh, kört på mig. Vilken spännande bil. Kolla, den har ljusramper, eller ljusrampen ner. Okej, okay, så det här var inte den jag tänkte först köra den här till nästa avsnitt, men jag tyckte inte om den här bilen, så vi kommer byta bil till nästa gång. What the fuck? Vägrar hon att vara med? Ja, nu. Hej då. Okej. Okay. Hej då. Ha en trevlig time in the fängelse, liksom. Thank you, you're welcome. I alla fall, vi kommer att avsluta episoden här. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att gilla, oops, och kommentera, så hörs jag absolut i nästa video. Ha det bra, hej då!